Jag hade ju väntat mig ett tufft lopp, men det blev ju otroligt mycket tuffare och sämre väder än vad man egentligen någonsin hade kunnat föreställa sig. Med facit i hand då, så hade jag aldrig kunnat drömma om en sån här dag. Det gick otroligt bra. Jag hade i särklass mitt livs bästa cykellopp och jag producerade min högsta kraft någonsin och cyklade 32 mil non-stop då på 7 timmar och 20 minuter, vilket är 43,9 i snittfart. Så jag slog världsrekordet i min age group då, herrar 50, med en timme faktiskt, ganska prick. Det var bara 11 minuter ifrån världsrekord i alla åldersgrupper. Men för mig betyder väl det här någon slags kvitto på när man har satsat så mycket så länge på någonting och försöker optimera både sin kropp och sin prestation och förberedelserna och utrustningen. Allting är ju på en väldigt, väldigt detaljerad nivå och kunna få lyckas då med någonting som man har planerat länge och genomföra det på sånt sätt som överträffar ens högst ställda förväntningar. Men det är klart att det skänker ju en enorm tillfredsställelse att få lyckas med någonting som man har satsat så mycket tid på.